Då är det all dags då på Kurobias YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Vi ska köra någonting som jag fick från min vän Albin. Han var i Danmark, så han köpte den här. Jag tror att det kostar 60 danska kronor. Det här är Dry and Bitter. Crizlit, HAZY IPA. Och det är som en, ni som gillar såhär Dungeons and Dragons eller typ Magic, The Gathering, sån här... Där det finns kortspel, med andra ord, eller typ rollspel, RPG eller vad det nu heter, så har de liksom gjort en ny serie. Det är i alla fall Crizlit. Det är en figur. Den här kommer in på 6,5%. Det är en HAZY, double dried hopped HAZY IPA. Och så står det lite här bakom. Det står så här: in this magic, mystical and HAZY beer, a double dried hop of Mosaic, Strata och Talus humle. Det är tre humlen som är från USA. Brings tropical and citrus fruit characters to a medium body with a gentle bitterness. Och i Danmark så är det ju så att han köpte den här då i en sån här vanlig butik i Danmark, en trevlig IPA-butik. Och de skrev ju att den är kärnad 2 november. Och jag vet att min polare köpte den typ, det var 2 december. Så det hade bara gått en månad, så det är jävligt färskt. Och sen är den bäst för maj 02. Så de kör ett halvår på sina öl, och det är mycket riktigt. Det tycker jag att man ska göra. Det är bara Sverige som vi försöker hålla på ett år. Och då står det här bakom liksom texten om den här figuren, typ ability power och grejer. Typ så här: ability, host of spells, 3 times a day, Crizlit can probe Malicott's rotting brain and can cast 1 random spell from the sorcerer 3rd level spell list. The spell is always cast as 1 action. Alltså jag tycker det är rätt kul att de gör så här lite så här coola grejer. Om man typ, man dricker, man kan också läsa lite. Det är så här liksom, de har gjort mera möda. Dry and Bitter, jättebra bryggeri från Danmark. Om inte det är det bästa i Danmark, skulle jag vilja säga. Dry and Bitter är nog det bästa i Danmark. Sen finns ju andra bryggerier också. Vi får se hur den här smakar. Det är inte så många som har checkat in den i alla fall. Jag har skakat den för 1 timme sedan. Nej, 1 timme sedan. 10 minuter sedan. Det ser mörk ut. Det ser jävligt mörk ut. Jag tror det ska vara mer så här ljus. Verkligen jävligt mörk. Bra skumkrona, tjock. Mycket skum. Jag ser hur det ser ut i kameran. Om den ser jättemörk ut så stämmer ju inte det. Jo, men det verkar ju stämma, det är typ så den ser ut. Alltså, den är ju väldigt mörk alltså. Den är mörk orange, drar åt det brunare hållet, ser ut som en mer deepa. Men jag ska ändå tända ljuset och se om det verkligen är. Jag ska få till den lite finare. Ja, så där ser den ut. Lite ljusare är den. Vi kör med ljuset på så det blir lite, så det blir rätt för er där hemma när ni öppnar den öl, så ni inte tror att den är så här oxiderad, för det är den inte. Jätteorange ser jag nu. Orange, bra skumkrona. Den är fet. Ser ut som en bra bira. Med strata, talus och mosaik. Vi doftar. Jag har precis druckit, vart fan tog den vägen? Jag dricker ju från mitt fat. Det är en 4,1% session IPA. Och det är ju perfekt innan man slår på någonting större. Jag får inte jättemycket doft där, men lite granbar, lite lätt melon, lite stenfrukt, lite kåda, men melonig faktiskt. Den drar lite åt det meloniga hållet, lite så här lätt söta, fruktigt.
Alltså den doftar trevligt. Temperaturen är väl på 6-7 grader, kylskåpstemperatur. Den här borde vara runt 10 grader för att ge den mer än rättvis. Men den ser bra ut, vi kör, skål. Skål Albin, tack för biran. Ja, den smakar definitivt annorlunda, måste jag säga. Den smakar woody, träig som satan. Den här har jättehög bäska. Eller nej, den har inte jättehög bäska. Den här är jättebra. Men smakerna är inte kanske de godaste smakerna. Talushumle är en speciell humle. Strata med Talus. Mosaiken då, det är den som är egentligen mest fruktig där tycker jag. Men talusen, den tar ju fram lite melon och sådär. Men både talus, strata, det är mycket granskott, kåda, det är träiga toner. Det är så här, okej, okay, fruktiga tonerna, det är typ lite melon, jordgubb. Det är liksom, det är sådana där träiga toner. Ni vet att jordgubb kan smaka lite jord också. Den här känns lite... Jag känner jordig smak. Träig smak, jordig smak. Jag andas ut. Alltså den är väldigt... Alltså den är inte... Den är medelbäsk. Men för en del kommer tycka att den här är jättebäsk. Den är inte det. Den är hazy. Det här är en hazy. En hazy IPA. Men grejen är... Jag tycker att de ändå lyckas jävligt bra med den här. Den är väldigt välgjord, den är bra. Alltså den har, hur ska jag säga, den är hazy på rätt sätt. Ibland när de kör hazy, den blir nästan parfymerad. Den smakar parfymerat, den blir vass och det blir liksom så här lite besvärligt att dricka den. Den blir för torrhumlad liksom. Här har de gjort en hazy, ja, men de har tagit fram smakerna mest och försökt att dämpa den här hazyga smaken. Så det blir så här granskott, gräs, barr, kottar, wood, alltså trä, kåda från trädet. Det är liksom granskott liksom. De har fått till den ordentligt när det gäller det. Skal finns där också. Vi har liksom, jag skulle kunna säga att det finns grapefruktskal. Och så har vi så här blodapelsinkött. Så den är, det drar åt det hållet. Men den har mer frukter än så. Men det är inte det man känner när man dricker den. När man dricker den, jag känner nu, det är bäska, bäska, bäska som sitter kvar. Men det är gott. Det är jättegott. Dry and Bitter är ju ett sånt bryggeri som jag tycker att de kan sin bäska. Så gillar man Dry and Bitter så de kan sin bäska. Och det här är väldigt weedig bäska. Och jävligt lättdrucken måste jag säga. Rätt mycket kolsyra. Men om man vill få bort lite kolsyra kan man bara göra lite curlybear-snurret. Så lugnar den sig lite. Då blir man av med lite av den kolsyran. Men man vill inte göra det för mycket. För att då blir den nästan lite avslagen. Så det går ju inte. Vill du ha någonting, Daniela? Okej. Jag tycker att den är väldigt välgjord. Den är väldigt välgjord. Den är gjord som Brian Bytte vill att den här ska vara gjord. Jag känner det. Den är jordig. Den är naturig. Den är jordnära. Den är träig. Den är skogig. Den smakar lite jord nästan. Helt sjukt. Och det är lite annorlunda. Det är gott på sitt sätt. Det är lite annorlunda och det är bra. Det gillar jag. Så det vill jag uppmuntra. Kostar 60 kronor i danska pengar. Jag vet inte hur mycket det är. Det är väl,
ja, jag vet inte hur mycket det är. Hur mycket är 60 danska kronor? Det är typ som svenska kronor. Jag tror att danska kronor är typ lite dyrare. Kanske den här kostar då, jag gissar nu, kanske 70 svenska kronor. Jag känner mest bara beska på den här. Men det är ju så, lite dry and bitter. Men den är ändå bra. Jag tycker att den är bra. Jag kommer inte ge den Coolie Bear Approved. Det kommer jag inte göra. Smakerna faller ju mig inte helt. Det gör den inte. Men bäskan är dunder. Men hade den haft så här mer frukter och sådär, så hade den här blivit dunder. Men det är väl så här de vill brygga sin öl. Den ska smaka så här. Den har väldigt bra maltkropp. Liksom malten är jättebra. Bäskan är jävligt bra på den här. Det är alltså bäsk. Det är så här. Ni vill dricka en bäsk IPA, då har ni den här. Här har vi en bäsk IPA faktiskt. Ja, nej, men jag ger en 3,75. Jag ger en 3,75-5. Det är bäskan som jag tycker om jättemycket på den här. Resten är ju mediokert. Frukterna är ju inte så mycket där. Frukterna här är ju typ melonen. Och det smakar inte så mycket. Och det är liksom lite jordgubb. Det är lite melon. Jag kan väl säga någon blodapelsin smak. Och sen är det skal därefter. Och efter skalen så kommer alla träiga noterna. Och de här bäska noterna som är kåda, tall, blad, skog, alla de där grejerna. Så det här är en bäsk jävel. Kör på den. 3,75 utav 5. Det är ändå väl godkänt plus. Det är en bra öl. Men jag kan tänka mig, den här ska drickas jättefärsk. Så är det. Val till mig. 3,75 utav 5. Väl godkänt plus. Vi ses. Skål.